Jaha, då har vi uppgiften. Figuren nedan visar grafen till y är lika med x upp till 2 minus 6x plus 8. Då ska vi bestämma y-koordinaten för punkten a. Jättefin bild uppritat här nu. A har vi där på den här fina andra graden. Och vi ska bestämma vad då det är för siffra på y-axeln där. Och då kan du direkt tänka så här ja, att om jag går ner så vet jag ju mitt x där. X är ju alltid noll där den här skär y-axeln. Så då använder vi den informationen att x är lika med noll och vi ska räkna ut y-koordinaten. Vi fick ju en jättefin formel. Då sätter vi in istället för bokstaven x, här sätter vi in en nolla. Och vad får vi då? Jo, då får vi ju noll uppe till två minus sex gånger noll plus åtta och 0 uppe till 0 är 0 och minus 6 gånger 0, ja allt gånger 0 är 0 plus 8, Det vill säga y är lika med 8. Så vi har hittat vår y-koordinat eller siffra och själva punkten heter ju då 08.